Max, men när jag spelar har jag mycket med. Vad tyckte du om mitt hår? Alltså hoppas han säger att det blir bra alltså. Alltså Linus, det där är fan värsta studiolampan. Jag vet, alltså han lyser upp fett mycket. Kolla nu bilden, Max och Linus. Ni kollar bilden jag skickar till er nu. Och så ska ni... Ja, men Max. Den bilden jag skickar. Där. Det enda ljuset jag använder där. Det är min sån där ljustavla som jag köpte på Ullared. Jag använder inget annat ljus. Se så bra ljus den har. Linus laggar det. Eller? Alltså, du? Ja. Det laggar eller? Jag ska prova i sök bland gemenskapsserver. Historik. Surfborken. Alltså de är så jobbiga. Nej. Jag kommer snart blocka alla. Jag vill blocka dem, men jag vill ändå inte blocka dem. Alltså Linus. Ja. Du går inte på Amalia. Varför? Amalia är schysst. Men Tiff får du göra vad du vill, okej? Okay? Men Amalia är schysst nu, okej? Okay? Ja, jag bara... Nej, alltså Amalia har inget emot oss. Hon försöker ju bara vara på sin väns sida. Liksom. Amalia är ingen som vill bråka med en, Linus. Nej, men alltså... Hon tycker att alltså, hon är ju kär i mig. Ja, men du menar ju den där jävla... Ja, Tiffany. Hon är skit. Fitta. Svär inte så. Just i det läget, du Simon, just i det läget gör jag det. Ja? Just i det läget gör jag det. Hur mycket FPS har du, Linus? What? Linus, ser du samma FPS som jag ser? Vadå? Över 100. Ja. Det är lag. Åh, nu ser jag det. Det var bara där. Jag trodde det skulle hålla sig hela tiden. Åh, kolla som det laggar. Ja, jag vet. Örk! Åh, hur kan du surfa? Max, den skärmen Linus har nu här, den suger. Han har liksom 30 fps. Han har typ 17 fps nu, men det är för att han streamar. Han ska envisa som att streama på den skärmjäveln.